bara för att du har överlevt cancer så betyder inte det att du inte har några komplikationer eller att du mår skitbra. När du var sjuk fick du veta att det finns en risk att du kanske inte skulle kunna få egna barn när du blev vuxen. Om ja, vem berättade för dig? Vad jag minns det så berättade de inte det från början, utan det var när jag fick mitt återfall och de skulle behöva stråla mig inför min benmärgstransplantation. Hur var det för dig? Innan jag gjorde min benmärgstransplantation så gick de igenom komplikationer som kan uppstå under och efter behandlingen. Men där och då var inte det någonting jag tog till mig, att det kan vara så att jag inte kan bli gravid i framtiden. Jag hade ju inte kommit in i puberteten innan jag började med cellgifter. Men i och med att jag inte hade kommit in i puberteten så utvecklades inte mina ägg någon gång, liksom, varken under eller efter jag var klar med behandlingen heller. Vilket har gjort till att man inte heller kunnat ta ut ägg och frysa in, utan de är körda liksom. Har du avstått från att inleda en relation på grund av dina tankar kring det här med att skaffa barn? Eller att det kanske inte går? Nej, det har jag inte gjort. Jag är ju 20 år, så jag har inte hittat the love of my life riktigt. Har du gjort det, eller hur har du känt liksom kring hela den saken? Nej, det har jag ju inte. Jag träffade ju min man när jag var 18. Det var mitt första seriösa, riktiga förhållande liksom. Mm. Och då körde du liksom på honom? Ja, det blev så. Det blev så. Och tuff att prata om. Verkligen. För det är tabulagt fortfarande. Att inte kunna få egna barn. Och det är så dumt. För det är jättemånga, oavsett om man har cancer eller inte, som har problem med att skaffa barn. Men det är ingen som vågar prata om det. Vad betyder inte bara överleva för dig? Bara för att man har överlevt cancer så betyder det ju inte att man inte ska kunna leva ett normalt liv. Men det är liksom lite som att min kull som var sjuka då, det är de första som faktiskt överlevde på riktigt. Och att de liksom inte riktigt vet vad som händer med oss. Att vi är lite försökskaniner. Och då så är det ju saker som antagligen kan hända med de här områdena då. Särskilt på grund av mina mediciner. Och då blir det så här, blir man aldrig frisk från det här? Alla hanterar ju saker olika, men du kan ha trauma, ja, men komplikationer och besvär. Så det är så mycket mer än att bara överleva din cancer. Det är så mycket mer efteråt, att börja leva igen till exempel. Hur gör man det?